God kväll era sköningar. Jag hoppas att alla mår bra och att ni inte fryser ihjäl i kylan. För det gör i alla fall inte jag. Vad jag tänkte säga, jo, det var att varför man älskar att gå ut i denna styrpratsliv. Ja, du vet, man har varit ute i rätt många år och man poppar upp här och där. Och vad som fascinerar en med det här livet, så att säga, det är för att det är, för först är det ju underbart. Det är musiken, det är dragningen, det är folket, det är bra service. Sen är det människorna självklart där man går som gör så att man vill komma tillbaka. Och vi behänger en hel del nu på faktiskt på Woken, och det är Wokehouse som är ett grymt bra förkställe. Hesse som driver det och Bianca som står i baren, som är en söt och gullig underbar tjej. Woken är ju ett förkställe där man är från och med, man kan komma dit, vi kommer dit 10:30, så går man där från 1 och sen går man vidare. Man kanske går till Laroy eller Amba, och Laroy är ju trevligt där uppe. Våningen, klart, det har ju förändrats väldigt mycket med tiden, som det alltid gör. Det är klart, det är en och annan tjej som dansar i barn eller en och annan som dansar på golvet som gör bort sig, det är alltid lika kul. Som behöver hänga rätt mycket på Amba också. Och det är ju fantastiskt trevligt när man kommer dit, så får man alltid bra omhändertagande av Robin som står i barn, som är en underbar skön kille. Det är hur mycket servettkastningar som helst, det är aldrig roligt. Och det är isfacklor som flyger hit och dit. Och så har vi alltid skönt gäng som hurrklubben, det är hemskt att säga, men det är ganska kul. Som sagt, nej, men det finns rätt många roliga ställen runt om i Stockholm. Och bland annat det finns ju även Oxide där vi hängde rätt mycket förut, där Max jobbade, och allt lika trevligt. Sen självklart så är det ju efter då Amba, så när man är där på Amba så är det alltid roligt inne på Regnbågsrummet. Trevligt, det är bra drag, det är självklart bra housemusik och det händer en hel del som man får vara med om. Sen självklart så kommer man ju sist år till White Room, där man antingen är absolut ja, man är ju väldigt rund under fötterna kanske, om man nu är det. Man självklart så går man dit och där träffar man upp alla vänner som man känner, och det är alltså lika trevligt. Mille som är, jobbar i baren där, som är snäll och trevlig. Självklart, jag förstår inte bartenderna, att de orkar med de här stressen, 500 drinkar. Men det är så det ska vara under nattlivet, det är klart. Det är en och annan tjej som ramlar ner där bakom i den där soffällan, och det är alltid de här borden, står, det är alltid lika kul. Som sagt, utelivet har såklart förändrats väldigt mycket. Det är klart väldigt mycket mera regler, man får till och med servera helröv efter klockan 1. Men det kan man ju komma undan självklart, man har ju, man kan servera lika karaffer och så vidare. Men klart, det är mycket mera, nej, det är både på gott och ont. Man har varit ute ett par år och då självklart märker man skillnaden. Som sagt, det blir yngre och man blir självklart äldre. Men jag tycker att det är alltid lika kul att vistas i vimlet. Man poppar upp här och där och det är alltid lika kul att träffa så många som man känner, och väldigt många tycker att man är en förebild. Men det kanske man inte ska bli just av den anledningen man är förebild, att man går ut. Man ska ju göra någonting också. Och det är viktigt, och man kanske har gjort det, bara varit snäll och trevlig och hjälpt till och tagit hand om tjejer som har varit några poliset, hjälpt dem hem en taxi så att de kommer rätt. Det är mycket viktigt, som jag sa förut, att ni tjejer får alla åka hem ensamma
Ni måste mocka 2-2. Den här hemska våldtäkten. Fruktansvärt. Det är hemskt. En kvinna och tre män. Det är chockande. Ja, vad händer med vår värld? Men i alla fall. Nu ska jag inte vara långrandig. Men som sagt. Ta vara på det ute. Och så helgen så blir det nog Woken, Amba, Laroi och White Room. Och det är alltid lika trevligt, måste jag säga. Jag kan berätta en episod på White Room för 100 år sedan. Pema Sweden var ute en kväll och så bara känner man en hand som ja, spelar roll ja, mellan låren. Och hon sa, nu ska vi ta tequila race. Och 15 tequila senare, tror man var bakis. You name it. Så att då var man ganska bakis och kom knappt ihåg. Jag kom hem och ja, men hon är en fantastisk snäll tjej, så det är inget fel på henne. Men som sagt, det var en galen kväll kan man säga. För mycket tequila, det är aldrig bra. Men det är ändå trevligt ändå. Så nu kör vi. All in. Tack för idag. Kingling. Måste digga.